Alltså, jag har ju bageri, va? Ja, visst. Och då tänkte jag, vi två ska göra en bra affär. Hur då? Och alltså, när du köper bröd hos mig, va? Då betalar du mig med beskattade pengar. Ja. Och när jag lagar min bil här hos dig, va? Så betalar jag ju dig med beskattade pengar, va? Ja. Och nu tänkte jag så här, va? Om du byter mitt avgasrör, så får du 25 barkisar av mig. Och de kostar 7 kronor styck, mina barkisar, så det är 175 kronor. Barkisar? Ja. Vad tar du för bytet avgasrör? Ja, det ligger där på 200 spänn. Ja, då säger vi 30 barkisar, så tjänar du 10 kronor. Vad fan ska jag göra med 30 barkisar? Ja, de går väl snart åt. Menar du att jag ska knocka ner 30 barkisar i min frys för att du ska få byta avgasrör gratis? Nej, alltså du får dem efter hand, alltså inte alla på en gång. Och det är inte gratis som heller precis. Ja, du tjänar ju 200 spänn. Nej, vi tjänar ju bägge två på detta. Din snåle fan. Du, förresten, vad är det för någonting i dina barkisar egentligen? Vatten och luft och gammalt bas. Men du, det är ju arbetskostnaden det handlar om här nu. Men det tar lika lång tid för mig att byta avgasrör för dig att baka 30 barkisar, va? Ja, ungefär så. Då har du aldrig sett mig byta avgasrör. Ja, men för att ta det så bokstavligt. När jag byter avgasrör så står barkisbågan still. Ja. Ja, då får jag ta en fralla då, det ska bli rättvist. Nu tar vi det lugnt här. 30 barkisar ska jag ha. Och så är jag tårta för att jag tar risken. Ja, vad då för risk? Jag tänker att skattemyndigheten börjar snoka i det här och hittar en massa barkisar överallt. Ja, det här är ju vattentätt. Ja, vadå då? Utan jag snokar i allt nu för tiden. De kanske kommer hit och frågar för jag äter så mycket barkisar. Vad fan ska jag svara då? Jag kan säga att du tycker om barkis. Ska jag ljuga dem rätt upp i ansiktet? Tycker du inte om barkis? Nej. Jag tar heller limper om du har. Okej då! Du! Då säger vi 25 limper då. Ha? 30 sa vi ju. Alltså, men du. Alltså, limper är dyrare än barkis. 30 limper är så skitvit. 25. Och så är tårta för att jag tar risken. 25 limper är ingen tårta. Det är min hem. Yeah. Du skulle kunna göra barnprogram i tv, du. Vadå? 25 limper är mer än 30 barkisar. Ja, okej då. Vi säger 30 limpor, men ingen tårta. Ta med dig och gå hem. Du kanske har rulltårta med. Jag räknar lite på det så hör jag mig sen. Jag ska också räkna på detta. 30 tårtor. Schwarzwald.